Vi har ett 20-tal vattendrag i Stockholms län som producerar öring. Ungefär hälften av dem finns ju vandringshinder i, så att det är ungefär hälften så mycket fisk som det skulle kunna vara. Så att om vi åtgärdar vattendragen och bedriver en bra fiskevård så kommer fisket bli ungefär dubbelt så bra. Vi måste ta krafttag för att skydda vattenmiljöerna, både i vattendrag och ute i skärgården, så att vi får bevara den här fantastiska naturen vi har här i länet. Anledningen till att vi gör filmen, det är för att de flesta är inte så bekanta med fiskevård och vad som är effektiv fiskevård. Och ofta så tror man ju till exempel att en fiskväg, det är en bra lösning på ett problem för fiskare att till exempel ta sig förbi dämmen och vandringshinder. Men det man ska veta, det är att en fiskväg, det är ingenting annat än en riktigt dålig kompromiss. Havsöringen, det är en av de stora sportfiskarterna som vi har i Sverige. Det är lite av en specialistfisk faktiskt. Det är inte så himla lätt att fånga en havsöring. Det är en sån fisk som många sportfiskare kommer i kontakt med lite senare i karriären och som man kanske trånar efter i flera år och som det verkligen är en bedrift att lyckas fånga. De är väldigt stridbara öringarna och underbart vackra och dessutom också välsmakande. Och allt det där, det borgar ju för att det ska vara en favoritfisk för de allra flesta. Dammen äntligen försvinna. Nu har vi tagit bort den övre klacken, river ut den sista betongen och sen ska vi bygga upp en schysst strömsträcka. Ser bra ut, eller hur? Jag brinner verkligen för den här frågan att återskapa de här levnadsmiljöerna för fisken. Och jag vet ju själv också att det enda sättet att ha ett bra fiske, det är om vi får tillbaka de här miljöerna. De är livsviktiga för att ha ett bra fiske i havet.
Idag så är första dagen som vi kommer hit till Vitsån när projektet är färdigt. Vi har suttit i 3 veckor och knackat och rivit betong och tagit bort den här delen av dammen som har hindrat fisk att ta sig upp i ån. Vi passade också på att elfiska lite nedanför dämmet för att se om det var någon fisk där. Vi fick öring, stensimpa, sutar och abborre som stod precis nedanför dämmet. Det är ett årsyngel av öring. Den är född här i vintras. Tillbringat sin första sommar i bäcken. Då tycker de om att leva i såna här grunda strömmiljöer. Här har vi alla märlor. Det är de här små öringarna lever av. Och man kan se att i ett sånt här vattendrag, där lever man gott som liten öring. Oh! Öringen som art, för att den ska ha ett gynnsamt bestånd i bäcken, då är det bara när det är de här fina strömmiljöerna. Det är här som öringarna leker och växer upp. Finns inte de här miljöerna, då finns det inte heller några öringar. Och hade det inte varit så att vi hade rivit ut den här dammen, då hade den här fisken aldrig kunnat komma förbi här på kanske säkert 1-2 månader tills att det blir så högt flöde i bäcken att den eventuellt skulle kunna hoppa upp i den gamla fiskvägen. We need more than hopes and wishes for us to make it through the night. Stormy weather, weary eyes, hope to make it through the night. Och det som är så kul, det är det att den här uppströmsmiljön direkt ovanför dämmet där vi sitter nu kommer alla de här småfiskarna kunna vandra upp hit. Och tidigare så var det så i det här vattendraget att öring kunde ta sig upp i den gamla fisktrappan när det var optimala flöden. Så det var ungefär bara en gång per höst som de kunde vandra i vattendraget och då var det stora öringar. Nu kan alla arter vandra under hela året. Och det kommer göra att det blir mycket mer fisk i den här ån och det kommer bli mycket mer fisk i havet utanför. Där! Härligt! Bring the net, man! Den är liten. Men den är fortfarande en nice fish. Absolut. Ja, den var sjukt liten. The fish on! Det är bra. Jag tar en... Ja. De där kan ju gå i stim och det kan ju vara finare fisk. Vild fisk ser man på den här fettfenan kvar. Alla odlade fiskar, de skär man av fettfenan på. Så. Men här var för liten. Men... Det här är resultatet av fiskevården i bäckarna. Det här är fiskevård. Den här kan faktiskt ha kommit från Vitsån, för Vitsån ligger bara här inne. Så nästa gång vi kommer hit om några, då har vi dubblerat chanserna att få dem. Vi släpper den här lilla. Ups! Leopardbotten, Henrik. Ja, vad var det där? Såg du något? Vadå? Oj, jag ser där! Det är en fisk där! Ja. Oj, nej, jag missade den. Det är en fisk där uppe. Jag är faktiskt sådär att jag kollar inte så jäkla mycket på... Alltså vad det är för bottnar. Jag har haft bra öringfiske på sandstränder, dybotten utanför vassar och såna här tång. Alltså det är vad det är för bottnar och sådär. Utifrån min erfarenhet spelar det ingen som helst roll. Jag tycker som så här, det spelar säkert en jäkla stor roll om man vet vad öringen håller på med. Men det är ju det att den har ju en sånt brett födoval, öringen. Ja. Så om man inte vet vad den äter för stunden, om den äter liksom spigg eller kräftdjur eller liksom, den kan äta småmört och... Ja, så när man fiskar längre in typ, så
kan man ju fiska vassvikar som ser ut som rena gäddvikar och där äter de ju mest cyprinider. Alltså jag har fått öringar med mört och benlöja och allt möjligt i magen. Och sen är det har ju redan börjat, alltså vi har en vattentemperatur på typ 11,5 grad nu och då har det betydelse med skiftningar på 1,5 grad så ska man hitta vikar och sådär med någon halv grad varmare vatten så är det heta ställen. Alltså öringfisket är ju väldigt mycket styrt av temperaturen och ju längre ifrån öringens trivseltemp man kommer, den ligger på 13-14 grader. Ju kallare det ju blir, det är ju viktigare är det att hitta fläckar med varmare vatten. Ja! Snyggt! En liten. Äntligen Henrik! Men det är den lilla öringen, men den är pigg. Ja, det är en fisk i alla fall. Ja. Vill du att jag hovar? Nej. Den sitter jättenätt. Trevligt. Runt 40 centimeter. Helt silverblank. Jättefin. Det finns rätt bra med öring i skärgården idag och vi var i en hel del, mycket smått och jag hade väl inte värsta flytet, många klev av. Där! Snyggt. Det är rally! Nej! Jävlar ja! Snyggt. This is... Nej! Nej! Alltså, Nej! Ja! Nej! Vad fan! Ja! Fish on! snyggt Henrik. Den är jävligt fin alltså. Åh! Nej! Nej. Fan. Men han höll inte måttet. Men det var en underbar firre. Haha! Men vi måste ju sluta Härligt. tappa dem. Ja, vi måste sluta tappa dem. Nu följer upp på den. Oh. Det duger. Men det kan vara fler alltså. Alltså det är fantastiskt ändå att man kan åka runt i de här miljöerna och ha kontakter med öringar. Även om det inte är de stora riktigt vill vara med. Och... Där! Bra! Nice one! Nej! Nej! Ah, Fan! det är så svårt att få dem. Kolla plogen efter mitt. Det är meter. Ah, jag blir galen! Ändå så sätter jag den. De är så snabba de här jäklarna. Ja, det var fin. Den var fin den där ju. Ja. Den där var godis. Absolut. Det var så lustigt också igår för att vi åkte in i en vik som Henrik ville och jag tänkte att här kommer det inte stå en enda öring för att det var en grund lärvik. Och helt plötsligt så har jag tappat en fisk. Jag har haft följe av 3 andra öringar och jag ser plötsligt en 3 kilo som simmar runt inne på grundvattnet. Oj, jag ser en öring! Jag ser fler öringar! Jag ser där! Jag ser fler stycken. Ja, just. Jag ser dem! Och ser du dem? Ja. Ser du dem? Jävlar, det är massa öringar där. Jag blir helt jävla crazy i huvudet. Ge mig en öring. Oj, jag ser en öring där inne också. Bara fler öringar liksom. Och där är en stor jävel. Ser du den? Ja, där. Oj, jävlar vad stor. Jävlar vad stor fisk. Vad tar de inte? Alltså det där var typ en 3 kilos. Ja, jag såg det. Satan i gatan, vilken öring. Det är alldeles nipprig alltså. Sight fishing. Ja, vi låg ju och fiskade i en vik och det var ju bra med öring där inne. Och så tittade jag upp till höger, kom det 2 älgar gående, ko och kalv, mitt ute i ytterskärgården. Ja. Åh, kolla älgarna! Åh jävlar, filma älgarna. Riktigt coolt. Henk, har du med älgbössan? Det är älgjakt nu. Det är göstet, fan. Man kan inte ta dem med ett drag eller? Fan vad coolt. Och den vyn med älgarna springande och nästan öppet hav och horisonten i bakgrunden och så öringarna simmar omkring på över sandbotten. Det var ju naturupplevelse utöver det vanliga kan man säga. Something about tonight, now it's gonna be your last. And now my mind is a mess, my heart is pounding fast. Ja, det var fint. Äntligen! Oh, I wish that you could stay. I don't care about the other one.
öringen till skillnad från laxen är en ganska stationär art. Alltså den vandrar ju från vattendrag och ut i havet. Men den vandrar aldrig särskilt långt utan den rör sig kanske 5-10 mil runt vattendraget där den är född. Och det gör ju att vi har ett hyggligt bra öringfiske här i skärgården eftersom vi har fungerande vattendrag. 3 dagar. Alltså, ja! Härligt! Härligt Tobbe! Det här är en fin Henrik. Ja, jag sa. Det här är en silverskatt. Ja. Är du med hoven? Ja. Absolut. Vänta. Härligt! Äntligen! Bra! Äntligen! Får jag kriga för den här? Ja, Oj, vänta. den är loss. Den är loss. Är den loss? Lossna i Vänta. hovet. Vänta. Vilken jäkla öring. Det är häftigt. Ja, verkligen. Vilken jäkla fisk. Ja, vi fiskade hela dagen igår och var i ganska mycket småfisk. Vi hittade fisk på många ställen så vi gjorde ju definitivt rätt. Vi var i rätt område. Dagen slutade med att Tobbe drog på en på dryga 2 då. Så den var ju god till middag. Det var ju en odlad fisk och man behöver inte ha dåligt samvete för att slå ihjäl en sån för den har så att säga ingen biologiskt värde. Den är inte värdefull för vattendragen. Jag fiskade mycket öring för ett par år sedan och det har inte blivit mycket på sistone. Så att få komma ut här igen och känna på kraften från en silvertorped, det har varit helt magiskt. Och nu längtar jag bara efter att få komma ut igen och försöka ta ett par till. I morse hämtade jag upp Henrik och tillsammans åkte vi ner till Kagghamrån som ligger på Södertörn, strax söder om Stockholm. Just Kagghamrån är ett av ostkustens absolut viktigaste reproduktionsområden för havsöring. Det är en 2 mil lång å där det fullkomligt spruder av öring i hela bäcken och alla dess biflöden. Det som vi ska göra idag är att vi ska åka ut och elfiska. Och elfiska, det är en metod där man bedövar fisken med hjälp av starkström i vattnet. Så man kan fånga dem, räkna dem, mäta dem och väga dem och sedan släppa tillbaka dem helt oskadda i bäcken. Man måste ju få folk ändå att förstå att det är det här liksom som är målbilden för ett vattendrag. Det är så här alla vattendrag måste se ut. Och ser inte alla vattendrag ut så här? Nej, tyvärr är det ju inte så. Ja, och det blir ju inga monsteröringar då heller. Där var det 4 som stod här. Ja. Här ser man ju också vikten av att det ska se ut som natur. Alltså det är mycket död ved, Ja. brötigt. Alltså ju svårare det är att ta sig fram ju bättre är det. Ja. Det är inte som fiskevård på 60-talet när man tog bort dödved. Nej. Där var det 4 till.
Det vi håller på med här, det är en del av Länsstyrelsens miljö- och resursövervakningsprogram. Fisk är en jättebra miljöindikator, så att om det blir något fel i miljön så får man omedelbart nedgångar i fiskbestånden. Och öringen är en jättebra indikator på olika miljöstörningar. Och en finess med att titta på fisk, det är att man får en resursuppskattning också, så att man kan bedöma hur mycket smolt de här vattendragen producerar. Oj, oj, oj. 4. I'll take it. I'll take it. Ett nedfallet träd. Det är en riktig öringmagnet det. Ja. Det har gjorts väldigt mycket studier på långtidseffekter av elfisk och man har inte kunnat se några skador alls. Men det gäller ju att man har kunskap och kompetens att hålla på med det, så att man har grejerna rätt inställda och är försiktig med fisken såklart. $90. 84. Idag har det faktiskt gått super. Första lokalen som vi stannade på så fick vi ungefär 200 öringar som vägde totalt 1,5 kilo. Och vi fick också stensimpa, vi fick löja och vi fick ett par kräftor. Och den här lilla sträckan som vi elfiskar på, den var faktiskt inte längre än 30 meter. Så jag tänker så att bara 200 öringar levde på 30 meter åsträcka i en å som är 2 mil lång. Betyder att liksom varje meter å som man kan låta de här öringarna vandra upp till att leva på, det är oerhört viktigt för att det ska vara ett riktigt bra fiske på kusten. För att på sikt så går ju de här småöringarna ut och växer till sig till stora silverblanka bumlingar som man kan fånga på kustwobblers och fluga. Vi åkte runt på massa kända platser som Henrik har varit på tidigare och var i kontakt med lite fisk. Och helt plötsligt såg jag en vik på sjökortet så jag kände att den här måste vi prova. Och vi gled in i viken, hade drivit ungefär halva viken, kommer ner mot en liten vass med blåstång och nate. Och helt plötsligt så får jag ett rejält påslag med en stark fisk. Jag har ju varit uppe vid Jungfruskär. Ja! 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 Oj, oj, oj! Hov, Åse! Hov! Jävlar, jag hade den också! Hov! I need a net, man! Jag har en fin öring på. Ja, lägg den där bara. Jag hade den jag med. Oops! Ja. Låt den vara. Yes! Äntligen en öring. Bra! Det kan ju nästan gå hur lång tid som helst ibland. Och man får verkligen ingenting. Och jag vet inte om det är för att öringen inte är där eller för att de inte vill äta. Men sen från bara på en sekund, då kan det bli så att du kan få många fiskar i tät följd. Jag brände 2 stycken. Det var ju 2 till här. Där! En liten alltså. Bra, jag hovar när den kommer. Den är liten. Ja, men det är bra. Vänta! Jag ska... En liten macaron. Det är ju inte alltid det ligger 2 öringar i hovet. Nej, det är inte. Men så är det nu för tiden i Stockholms skärgård. Ja, det är bra fiske. Ja, det är väldigt bra fiske. Det är fiskevården. Ja, jag tror också det. Absolut är det. Man kan säga att öringens livscykel, den börjar redan på hösten när en vuxen havsöring gräver ner rommen i gruset. Och det är ungefär grus av den här storleken som fiskarna lägger rommen i. Och sen ligger den här rommen under hela vintern i det här gruset. Och det är jätteviktigt att man har rent och klart vatten i bäcken så att det inte kommer en massa sediment och begraver rommen så att den dör av syrebrist.
sedan på våren så hittar öringen upp ur gruset och börjar simma runt i bäcken. Till en början livnär den sig på sin gulesäck och när den blir lite äldre så börjar den äta framförallt insekter i vattnet. Därefter så stannar öringen i upp till, kan man säga, 3 år i bäcken innan den oftast ger sig ut på kusten för att växa sig stor och sen en dag kanske själv komma tillbaka för att leka. Men för att hela den här kedjan ska fungera så krävs det till exempel att man inte har utdikade vattendrag där vattnet tar slut på sommaren. Och det är först när man har hela den här cykeln, det är då man får havsöring i ett vattendrag. Den skiftar. Där! Ja. Nu är det Yes. En fin till. en bättre fisk. Får du ankvärn på det? Tryck på den gröna knappen på pedalen. Grön, nej. Akta. Så. Den här är fin. Nej, fint. Vad jobbigt. Han drar. Vänta. Ta han på nästa. Nej, helt jävla. Jag har inte en jävla sportsmössa mot den här. Vänta. Han kör. Ta den här då. Vänta. Så! Härligt! Yes! Bra! Vilken jävla kamp alltså. Här var silverskatten. Här kom den. Ja, det här var ju en klar överraskning för mig att det har blivit så här bra i skärgården igen. Nu hade ju Henrik kommit med väldigt bra input på här vart vi ska åka, men att det är så bra som det är nu, att man kan åka ut och få 5 fisk på en dag, det trodde jag aldrig. I Stockholms län har vi bedrivit en aktiv fiskevård i 30 år då. Vi har ju fått mera öring i vattendragen. Det har ju ökat och det är ju jätteroligt. Alltså det som återstår, det är de här jobbiga delarna och där ser jag ju EUs vattendirektiv att uppfylla det som ett viktigt verktyg. Och det jag menar med jobbiga åtgärder, det är ju alla förhandlingar med markägare, utrivning av dammar, avsätta skyddszoner. Jobbiga, långa processer som kräver mycket tålamod och mycket resurser. Men det är verkligen den typen av åtgärder som ger de långsiktiga resultat.